Borta rör på sig. Och här märkte det var födelsedagsbarnet i farten. Ja. Här är någon det här är Thomas, min granne. Ja. Och det här är Tove som håller på med en ljudinspelning här. Jaha, ja, ja. Ja. Det, hej. Jag fick den på andra sandalen. Ja, ja. Oj. Hej. Jag kan inte klippa på scenen. Vi kan lägga allting här. Vad ska jag ta med? Vad ska du klippa på? Är det ditt där ska jag klippa på? Ja. Var någonstans där? Där. Ska jag klippa på där? Där. Jag? Ja. Där. Ja. Kom in här. Min kära syster. Hej, hej. Jag får skriva att inte höra det. Nej, jag är alltså så stora syster. Hej. Jag har förstått det. Ja. Hej, hej, Tove. Hej. Hej. Hur är det med dig då? Det var bra. Ja, vad skönt att ha det. Det är syrra. Ja. Men gud, jag träffar Lisa. Ja. Det är inte sådana vasiga sked gillar också. Ja, sommargrannar lämnar. Kan sätta ut det på bordet sen. Jag ska bara röja undan här. Det här är Thomas, min ohängde granne. Här? Ja, han bor rakt över. Var inte du här förra året jo, också? Jo, du satt vid samma bord. Ja, det var spännande. Så jag har te under. Ja, en nypon te. Ja, men det här substansen får kan inte göra en nypon te utom jag. Vänta. Jag går. Ja. Hitta någon stol, Jörgbritt. Duken ska vara längre. Ja, jag vet inte, men vi måste börja särskilt. Ja. För sen dras det. Den ska så. I filmer så drar man undan duken så är allting kvar. Vet du, Monica Bussell vet vem det är? De hade en hund. Ja. Monica hade dukat allting. Ja. Och så hunden gjorde det klassiska. Tog här och drog ner rubbet. Nej, jäkla hund alltså. Vi alla, hunden har aldrig gjort så förut. Det var det klassiska. Vi trodde inte att hunden gjorde så, men den gjorde det. Nej, men det är 73 nu. Mm. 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 Vadå? Nej, han har sagt 73. 73, han är 10 år äldre än jag. 39. Hittar du någonting? Nej, inte ännu. Man ska aldrig ge upp. Du räknar med att hitta någon dyrgrip? Nej. Är du konstkunnig eller? Räknar jag inte med. Men du känner inte Eddie? Jag brukar gå här men jag vet inte vad killarna heter. Kan du någonting om konst? Därför jag frågar, nej jag vet inte om konstnären, om det är någonting. Men jag hade en man här som var väldigt intresserad just av den där konstnären. Men han var suttig på Zürichar 67. Ja, det känner jag inte. Mm. Nu kommer Agneta. Hej Eddie. Hej, hej. Hejsan. Eddie är där borta. Skulle du kunna ge Birgitta te och smörgås med en gång nu, för vi serverar nu så. Ja, ja. De stora skor vet du, man trampar ut. Är det 45 är det där, eller vad är det? Ja, 45. Man trampar ur skorna, vet du. Såg du den, Goy? Den är där. Ja, men då så är det. Vad är det, ska vad är det för örter? Det är nypon. Nypon, ja. Men spännande då. Så. Lillekonaljen är i blom nu. Akta Thomas. Jo, det går. Nej, men du, akta Thomas där. Jag kan få allt på ryggen. Jag som är halt och går bra. Ja. Så. Nej, jag tyckte bara var några dagar med honom. Samtidigt. Ja.
Jag hörde att han hade kapat ett par björkar. Ja, inte det. Ja, det är där skrivbordet. Och... Här är alltså Eddies kök. Så här ser det ut. Ja, det är lite skillnad i alla fall. Va? Och lite så på hel. Var väl 16 då. Och han spelar trummor. Så. Har bilden gjort det jättebra? Hon har gjort alla mackorna. Vad gör du då? Så får du inte säga det. Det gör väl du. Ja visst. Jo. Har du några fler koppar? Ja, det går bra med plastmuggar. Nej, det är bra man lär. Vad konstigt att jag inte kunde se det. Så här sent och band. Det var väl den. Ja, de ska göra något reportage med Bill och hans klubbtid. Vad var de ifrån för företag? Ja, det sa de inte. De var hemlighetsfulla på den punkten. Ja, han är upptagen. Ja. Det nu är jag den. Bor här igen. Ja, nu ser det ut lite bättre ut. Alltså. Jag sa åt honom kursen. Det tas inte. Nej, men det smakar gott. Så kommer det här måste stå på bordet. Ja, nog ja. Det var så fina den här. Titta vilken vas det kom till. Oj, men det har inte slagit ut den då. I naturen heller. Utan man kommer så här långt. Så, how much var det? 242. Och så 2 kronor till då. 2 kronor. Fantasy! I couldn't. Just my 1, 2, 3. Så. Ah, tack så mycket. No flash. No flash. Have a nice dinner and have a nice night. Bye. You too. Bye bye. Och du vet, då finns det då bil. Nu ska det bli nytt käk, nämligen den här tårtan. Ja, oh ja. Han har två lägenheter, men de fick ju köpa. Är det, du ska enkelt ta för stort. Ja, men jag trodde jag hade... Men nu beror det på vad som kommer hända sen då. Det är ju så här. Ja. Det är ju så att det är politikerna faktiskt som bestämmer. Ja. När de river det där. Den här lagen, han har ju liksom spelat över överhuvudtaget. Han springer på gatan. Ja, men oavsett vilket så kommer det ändå vara. Jo, visst är det en mysig lokal, hör du. Visst är det. Alltså den ligger ju så bra. Den ligger väldigt bra till. För att ta en till. Alltså, om du behöver inte ring mig så vi går och tittar. Vi har ingen ring. Ja, det är bra. Jo, jag hinner inte här för nästa. Agneta ska ha också här. Så. Mm. Det är inte som att tappa gaddarna nu, är det? Det är en annan som är dålig. Har du några gaddar kvar? Nej, de åker. Kan man inte hålla mun, då blir man utan mun. Men de här, det här... Ja, du... ja men jag la... Mm. Nej, men det bästa är ja, och vi undrar vem som hade höns där. Ja, det var en polare till Eddie Gran, vet du. Ja, jag har en kompis som har höns och han har höns i bilen och jag har fått ägg utav honom, säger Eddie. Ja, men nu var det väl lager alltid i Gröndal. Men ingen vill fråga ner björken. Nu kommer Det kommer. Ja, just det. Det är klart att man kan inte hålla på gapa och ockupera parkeringsplatser. Och det klagar ju folk. Min dam också. Ja. Hej, jag sätter dig på kort. Ja, förstår jag. Hej, Åsa. Hej, Åsa. Hej, Åsa. Jag ska ge Teddy sen, Anna. Har du gjort den? Ja, vi har ju, jag och Mikael har ju kapat de här björkarna här. Ja. Eller Mikael. Ja, det hörde jag av. Vi båda två, vi samarbetar. Men och så har du gjort den där då? Jag hittade den här på loppisen. Ja, det var ju två stycken i kapan. Är det hans födelsedagspresent alltså? Ja, det är det alltså. Ja. Jag ska läsa upp lite på kortet så småningom. Jag skulle skänka den här saken. Förstås har jag hittat den på loppisen. Det är alltså en bäver.
Det är en bäver här. Och sen så står det på engelska, men jag kan fritt översätta. Det står fresh cut trees, alltså färska kapade träd. Jaha. Nykapade träd. Och jag och Mikael, vi som var på jakt efter de här två björkarna. Ja, efter två dygn. Första dygnet kan man noll, va? Ja, skrev, så det var så mörkt i skogen. Då skriver jag så här på det här trevliga gratulationskortet. Ja, också ja, från Loppman förstås. Ja. Hjärtlig gratulation, Eddie, på 73-årsdagen. Det var en gång två björksökare och en såg. Eller var det ingen som såg? Det var första kvällen, ja, var det så jävla mörkt. Ja. Men de fann vad de sökte bland skog och snår. Så än en gång, gratulerar till dina 73 år. Ja. Ah, gud, det är bra. Vad kul det var. Ja, nej, det går nog inte. Verkligen bra. Varför inte det? Jo, ska nog gå här. Det var jättekul. Lugn och fin massa vin. Hur är det för trång? Nej, det är så trångt som det var. Den ena björkkvisten där. Kanske ska flytta kortet lite grann. Ja, sådär. Så. Jag sjunker bilden på honom. Får hända med det. Du har ju den som är... Ja, men jag kommer inte åt dem. Och sådär, ja. Det ser, har man sett på filmer. Mm. Vad är det du gör för någonting? Ja, pilla lite. Nej. Konstigt med honom nu med. Jaha. Frisken i Gamla stad, Svander, Slussvander. Jaha. Ja. Det är på något sätt att man liksom använder sig av de här liksom och sen använder sig, ja, men precis. Liksom på något, ja, men exakt. Ja, man, så som man gör liksom här vanligt. Har frisken varit här? Nej. Jag har ju ringt honom, men han har inte hört av sig. Att det är så konstigt. Du har fått fram den bilden. För du kan. Men jag kan inte. Jo. Nej. Jo, men knyta den sätta. Ska ni gå? Ja, vi är på väg då. Vad är klockan, Gullby? Klockan är... Ingen aning. 9:21. Ja. De där bilderna du tog i Hedersund, blev det någonting? Det är jättevacker. Så är det lätt. Ska man ta det som en komplimang? Ja, jag undrar det. Du undrar detsamma. Innan hon visste att vi var vänner. Ja, ja. Så sa det är kul. Men du, tack vare mina födelsedagar du sitter där. Tack så mycket. Vad kan det här vara? Du får väl öppna oss i. En italiensk delikatess. Vilken kaffe. Den gör inte det nu, men det är 14 år. Ja, nu har vi en emballerad här. Så sitter här, på väg. Dan, det där kortet du tog i Hedersunda. Mm. Ja, just det. Är det någonting av det? Ja, men jag har inte tagit gjort det till en bild, utan det finns en digitalkamera. Jaha. Så jag måste framkalla det, men det ska vi absolut göra. Ja, men kul att låsa en brus i dig också. Ja, det är samma. Det var bra. Det är jäkla fuktigt här. Jaha, just det. Radon. Och allt är dåligt jag kunde komma på. Och jag blev preskriberad. Det är preskriberat. Ja, tack för idag. Tack för idag. Tack för idag, Eddie. Hej då. Stort och varför. Ge mig den där, Bengt. Ja. Vilken typ av den kronor i kassan också. Här står den hit med vatten. Det är också för mig. Hon är så bresig. Ja. Har du gjort något dumt då? Hon är bresig. Nej, jag kommer inte namn. Alltså, jag började med på 60-talet med att jag blev vegetarian. Ann Wigmore. Hon kastade ut spisen. Och så när man gjorde bröd, då skulle man först grodda då. Man jäste det och, ja, herregud vad man höll på. Alltså. Groddar överallt hade jag alltså. Mm. Och sen skulle det där jäsa, det blev en jäsning, va? Mm. Framförallt var allting nyttigt. Vill du ha mer? Det är bra. Så. Men jag köper aldrig in kött. Jag köper aldrig kött. Nu är det slut på Eddies födelsedag. Det finns några kvar där inne.